Helga, jag har en liten son och jag äger det här godset. Och jag är en slags oansinnig vanlig kvinna, en egomodest. Gör mitt liv till fest, en kvinna som jag kan du säkert lära få. En kvinna, vad du ser. Där är du! Behöver du något? Vad som helst? Jag skulle behöva lite lugn och ro så att jag kan tänka. Det vore bra. Lyssna på mig! Du kanske tycker det här är svårt att tro. Men allting går precis som planerat. Ja, det är klart det. Du ser trött ut. Du är sliten. Now